ska vi attackera? Annars kan vi attackera, eller? Ja, we're lord. Jag har så mycket kraft. Ja, men... Ja, det är faktiskt att det blir attacker bara. Ja, men jag har ju ingen chans mot ninjorna. Jag bara ett gäng. Men alltså, nej, men kolla här. Här har vi vårt gäng. Men mina vänner kommer att rädda mig, Overlord, och vi kommer att stoppa dig. Haha, se, här kommer de. Hej. Tja. Hej. Tro inte det, ninjorna. Attackera gänget. Haja, du kan inte besegra mig, för jag är Kai, den eldens mästare och röda ninjan. Och du är helt värdelös, du kan inte besegra mig. Haja! Hej, du kan inte besegra mig, jag är ninjan. Jag är eldens mästare. Du kan inte besegra mig, för jag är Lloyd. Haja, energiens mästare. Och du tror inte att du kan besegra mig heller. Och haja. Nej! Vi kan inte teleportera oss. Nej, där inte det svärdet. Ni får inte bästa teleportera svärdet oss. Finns. Nej! Glöm inte att jag ska förstöra ett skepp. Inte vårt skepp. Hej då. Alltså, de kom undan. Nej.